Nu ska vi ta upp några tillämpningar. Vi tänker oss följande. En meter elkabel kostar 10 kronor. Om du köper 2 meter elkabel, det kostar ju 2 gånger 10, det vill säga 20 kronor. Köper vi 3 meter elkabel, kostar det 3 gånger 10, det vill säga 30 kronor. Köper vi 4 meter elkabel, kostar det 4 gånger 10, det vill säga 40 kronor. Och så kan vi fortsätta så. Då kanske vi noterar att om vi köper 1 meter kostar det 10 kronor. Köper vi 2 meter, det vill säga dubbelt så långt, då kostar det dubbelt så mycket. Och vi kan jämföra med, köper vi 2 meter kostar det 20 kronor. Köper vi 4 meter, det vill säga dubbelt så långt, kostar det 40 kronor, det vill säga dubbelt så mycket. Så vi har att dubbelt så lång kabel kostar dubbelt så mycket. Sen kan vi också kolla att 1 meter kabel kostar 10 kronor. Köper vi 3 gånger så lång kabel, det vill säga 3 meter, då kostar det 30 kronor, det vill säga 3 gånger så mycket. Så vi har att 3 gånger så lång kabel kostar 3 gånger så mycket. Och så kan vi även kolla, 1 meter kabel kostar 10 kronor. Köper vi en som är 4 gånger så lång, det vill säga 4 meter, då kostar det 4 gånger så mycket. Och så kan vi hålla på. Och det här innebär att priset är direkt proportionellt mot längden. Köper vi dubbelt så lång kabel kostar det dubbelt så mycket. Köper vi 3 gånger så lång kabel kostar det 3 gånger så mycket. Och så vidare. Och det kan man också illustrera i en graf. Där vi då har längden på kabeln på ena axeln och priset på andra. Och då får vi då en linje som beskriver hur priset är direkt proportionellt mot längden. Och det ser man att det är direkt proportionellt genom att det går genom Origo. Och efter kostar 1 meter kostar 10 kronor, 2 meter 20 kronor, 3 meter 30 kronor och så vidare. Så nu ska vi ta ett räkneexempel på tillämpningar. Och tänk oss följande. En bil håller hastigheten 60 km per timme. Och vår fråga är, hur långt hinner bilen på 15 minuter? Och då ser vi att 60 km per timme, det innebär att bilen hinner 60 km på en timme. Men då har vi olika enheter. Så att vi får börja med att skriva om då. En timme, det är 60 minuter. 15 minuter, hur många timmar är det? Det får vi ut genom att ta 15 delat på 60. Och 15 delat på 60, ja då kan vi börja med att förkorta så långt som möjligt. Vi dividerar exempelvis med 5 i både tälje och nämnare. 15 tar vi då och dividerar på 5. Och så tar vi 60 dividerat på 5. 15 delat på 5, ja det ger oss 3. 60 delat på 5, det ger oss 12. Och då ser vi att vi kan ju även dividera 3 med 3. Och 12 kan vi också dividera med 3. Så vi kan fortsätta förkorta. Då 3 delat på 3. Och så tar vi 12 delat på 3. 3 delat på 3 är 1. 12 delat på 3 är 4. Så det innebär då att 15 minuter är 1/4 timme. Så att 15 minuter är 1/4 timme. Och hur ska vi använda det? Ja, vi har att bilen åker 60 km per timme. Vilket innebär att på en timme hinner bilen då 60 km. Och vi vill veta hur lång tiden på 15 minuter, det vill säga 1/4 timme. Det kan vi då räkna ut. För på 1/4 timme hinner bilen då 1/4 av sträckan. Det vill säga 60 km delat på 4. Och 60 km delat på 4, ja det är ju 15 km. Så då har vi vårt svar. Att bilen hinner 15 km på 15 minuter om den åker med hastigheten 60 km i timmen. Så ett exempel på en tillämpning. Och då såg vi att vi måste omvandla mellan olika enheter. Vi måste förkorta bråk. Och vi måste räkna ut division. Så vi får vårt svar. Så det är en tillämpning där vi använder oss av tidigare kunskaper.